Ja, så sned som fan. Jag fick den jag fick välja mellan svart och ja. Hon satt där framme vid katedern och bara öppnade 3 dagar och lade hon på hennes med. Så hon bara, ja, den är god. Jag bara, ja. Men kolla här då. Kolla vad jag kan. Ta alla, ni får kulorna på idag. Ja. Jag ser bara en med BH och sen så blundar jag och skrek. Sluta! Jag fick ögonen. Och sen jag filmar. Jag gick och kräktes efter att jag Du tvättar väl ögonen med tvål? Ja, det gjorde det också. Sen går det flis. Va? Vet ni om jag brukar äta banan? Hon öppnar en så här slice i bananen. En sån bara öppnar. Sen mosar hon bananen och trycker upp den här. Ja, det är jag så. Jag gjorde det. Banan? Ja.